Alltså, kanske du inte känner så här, men nu har vi ju en diplomat i riksdagen. Och sen har du ägnat starten på din riksdagstid med att bråka om Saudiarabien. Alltså jag tycker det skulle vara roligt om fler var liberaler, feminister och diplomater. Och framförallt kanske i den regering vi har nu. Att de inte är liberaler, det kanske vi hade kunnat tänkt oss från början. Den här rödgröna röran som ger oss skattesnällar och vill förbjuda vinster i välfärden. Men feminister, det sa de ju att de skulle vara. Så det trodde vi nog att feminister skulle nog vara. Ändå tog de 8 månader att våga säga upp Saudi-avtalet. Och diplomater, ja det kanske man också förväntade sig att åtminstone utrikesministern skulle ha lite av den kompetensen. Men under de här 8 månaderna har man lyckats göra sig ovän med många länder. Bland annat Mellanösterns 2 viktigaste ledarländer. Så att, ja, jag tror att det behövs lite mer liberalism, feminism och diplomati här i regeringen.